Två VM-guld och lika många silver. Ett OS-brons, svensk mästare 5 gånger och schweizisk mästare 4 säsonger i rad. En respektingivande meritlista som tillhör en av de största spelarna som någonsin fostrats i Stockholmsregionen. Huddingesonen Mikael Johansson blev snabbt känd för sitt fina spelsinne när han som 19-åring värvades till Djurgården. Johansson var Djurgården trogen under hela sin elitserie, numera SHL-karriär, och är med sina 5 SM-guld en av klubbens allra största spelare genom alla tider. Som bevis på detta hänger tröja nummer 25 i taket på Hovet i Stockholm. Mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Mikael Johansson.